Jag bara tittar i alla fall så vad som finns. Nu är lite se vad man ska leta efter just så. Jag menar, jag vet ju ingenting. Och så, alltså, så Johan har visat några, de ser ju ganska fina ut sådär. Så alltså, skickar de till pappa och säger han, jaja men taket bla bla och, och så vidare. Så bara, jaha okej. Ja visst, någon som vet någonting om det.